Välkomna till Public Partner och det här seminariet som heter Utbildning i en ny tid. Hur klarar skolan sitt samhällsuppdrag? Jag heter Roland Lexén och arbetar på Public Partner som konsult. Och det är de här lokalerna vi arrangerar det. Och de som är arrangörer för seminariet är ju Stadsmissionens skolstiftelse och Att växa som bjuder in till det här. Och det här seminariet är en uppföljning av det seminariet vi gjorde för ungefär ett år sedan. Och då hette det, eller var det temat, skolans vägval i snårig terräng. Och då hade vi en diskussion i de panelerna som vi hade vid det tillfället om hur vi både rustar eleverna med relevant kunskap men också demokratiska värderingar. Så det här är en liten utlöpare utav det, att fånga det vidare. Och det är ju roligt att se att det är så många som är här. Vi har behövt sätta stopp och lapp på luckan sedan länge. Och det är lite tråkigt, men ni som är här är absolut varmt välkomna. Att kunskapsdelen och kunskapsuppdraget är jätterelevant för skolan, det är väl ingen tvekan om. Men sett i ett lite större perspektiv så kan man väl konstatera att när vi ser oss om i världen och kanske också i Sverige, så ser vi att det är inte någon given del att de demokratiska värderingarna är de som behöver försvaras runt om i världen. Antalet demokratier minskar ju på global nivå, vilket är en rätt oroväckande utveckling. Och att Sverige skulle stå fritt från en sån påverkan, det tror jag är naivt att tro. Så att vi behöver göra vår del och se hur vi kan hjälpa elever och rusta dem så att de får de färdigheter som gör att man kan komma till uttryck i fria val. Att det finns oberoende domstolar, att det finns fria medier. Det är egentligen det som är grunden för en liberal demokrati. Så kanske än mer betydelsefullt i den här typen av tider att värna och stärka grunderna i en demokrati som Sverige. Och hur går det då om man ska titta lite på möjligheterna då att förmedla och förankra respekt för mänskliga rättigheter och grundläggande demokratiska värderingar i skolan? Och hur är det för unga att vara med och påverka? Känner man sig inkluderad och har man den typen av spelplan och relevans? Det är något av det som vi ska prata om idag. Och det handlar väl också om att sätta in skolan kanske ett större uppdrag. Det är inte så att skolan själv kan lösa den här uppgiften. Det är många som behövs och hjälpa skolan att klara det. Det är föräldrar, det är vuxna och det är inte minst ett aktivt civilsamhälle som är ju själva grunden för en levande demokrati. Jag tittar lite på studier som Skolforskningsinstitutet har gjort. Och där säger man att undervisning där man i hög grad inkluderar elever är gynnsam för att främja demokratilärande vad gäller kunskaper, förmågor, attityder och färdigheter och värderingar. Elever behöver erfara och praktisera demokratiska principer och värderingar. Man behöver pröva i rummet. Så att säga. Man behöver göra det i ett öppet klassrumsklimat där man får pröva sina åsikter i diskussion med andra. Det är ett sätt att utveckla och ta in och lära på det sättet. Ett annat sätt som man tar upp det är att använda nyhetsmedia. Ta in relevanta saker som händer som berör för enskilda och omsätta det till egna tankar och idéer. Det fungerar också utjämnande eftersom tillgången till nyhetsmedia är väldigt olika mellan våra elever. Så hur går det då? Ja, jag tittar på den här studien ICCE. Och där säger den ju att svenska elever har mycket goda kunskaper i demokrati och samhällsfrågor i internationell jämförelse. Dock kan man ju konstatera att svenska elevers förtroende för domstolar, sociala medier och polisen har sjunkit över tid. Och den kanske allvarligaste delen som man tar upp i den studien, det är ju att nedgången är särskilt stor i förtroendet för människor i allmänhet. Det tycker jag är rätt intressant. Människor i allmänhet, vad är det? Det är ju själva grunden, tänker jag, för ett samhälle med hög tillitsförmåga som den nordiska modellen och nordiska länderna är kända för. Detta och en hel del annat är det vi ska få hjälp med att belysa utav våra mycket kompetenta panelister i tre korta panelsamtal. Och där ser vi gärna ett nyfiket utforskande, mindre än att rida gamla vanliga ståndpunkter, utan att man får en bra dialog i de här samtalen. Efter det så får ni chans att ställa frågor. Så funderar jag nu, är det någonting som kanske ni känner att det här borde jag ta upp? Så ska vi försöka få en bra ordning på det. Och sen är det dags för att mingla lite och då kan ni få prata med någon som är med i panelen efteråt. Ungefär så. Vad tror ni om det? Bra.
Thomas Abrahamsson, vd för Stadsmissionens storstiftelse, och Johan Kylleman, vd för Att växa. Välkomna fram. Det är ju ni som är arrangörer, och vi har en mickar som ni ska få göra så vi får in ljudet i filmen här. Vad kommer det sig att ni tar initiativet till sånt här intressant seminarium? Vill du börja? Jag kan börja. Hör ni mig? Ja, vi hör dig så här bara. Jo, det. Ja, ni hörde mig så här. Nej, men vi tycker att något som saknas i samhället idag, det är liksom samtalet om skola. Samtalet vi ska ha här idag. Vi saknar de här viktiga dialogerna, och då kommer ju, förutom som du nämnde, kunskapsuppdraget som förekommer, så är det den nästa komponenten. Det är liksom samhället i stort och demokratifrågorna, otroligt viktigt. Och då har vi pratat tillsammans och sagt, då kan vi göra det här tillsammans. Vi bjuder in och har den här dialogen med en superintressant panel och ett superintressant mingel efteråt, vill jag också pusha på, där vi kan pratas en och en lite mer. Och skapa en plattform för att utbyta erfarenheter, tankar och idéer. Så tänker vi. Hur tänker ni? Men jag tänker som du, Thomas. Men jag tänker också att det var fantastiskt trevligt att vara här för drygt ett år sedan, november, när vi såg senast. Så det är det ena. Och det andra är ju lite som du var inne på, Roland, att om man tillåter sig en global utblick och tittar på hur demokratin mår i världen, så är det tyvärr lite dåligt ställt med demokratin. 2004 var det året då flest länder i världen var demokratier. Då var det 54%. Den siffran har sjunkit till ungefär 50% idag. Om man zoomar in på vår lilla del i världen, den norra kalla mörka delen, så är det samma mönster vi ser där. Om man använder till exempel The Economists demokratiindex, så har det indexet sjunkit i Sverige med ungefär 5%, medan det har legat konstant i Norge och Finland. Och varför gör det? Det kan vara ett spännande ämne för nästa seminarium. Kan vi ta nästa gång? Tar vi nästa gång. Men man ska också komma ihåg att det är ju också i just den delen av världen tillsammans med Nya Zeeland som de allra livskraftigaste demokratierna finns, och vi kommer från en hög nivå. Men vi sjunker ungefär lika mycket som USA gör, vilket är lite förvånande. Jag hade nog gissat att efter Trumps mandatperiod, när han aggressivt gick åt sina egna myndigheter, alla internationella samarbetsorgan, och dessutom fraterniserade med diverse diktaturer i Nordkorea, Ryssland och Iran, så de har tänkt att USA skulle falla ännu mer, men de har faktiskt fallit lika mycket som Sverige. Så att det är ett viktigt och angeläget ämne. Mm. Du, vad tänker du, Johan, om det här med att kunskapsutdraget, ja, det har sin relevans, men om man inte kan uttrycka det i en värld med liksom fria val eller oberoende domstolar eller oberoende medier, vad är det värt då egentligen? Ja, dels om man inte kan uttrycka det, men och framförallt om man kanske inte litar på de viktiga samhällsinstitutionerna då. Och det arbetet pågår ju, så det påverkansarbetet pågår ju varje dag i våra barns sociala medier, där vi ser i kommentarsfält, videos, memes, foton och annat, avsändare som försöker styra bilden av verkligheten till någonting som gynnar avsändaren, inte mottaganden. Och det är ju någonting som jag tänker är en av de allra viktigaste rollerna som skolan har, att lära ut källkritik, att söka information i flera oberoende källor innan man drar en slutsats, och kanske framförallt se till att skapa, lite som du pratar om, Thomas, den här möjligheten att mötas i klassrummet där det är tillåtet att ställa dumma frågor. Brinner verkligen Eiffeltornet, som min dotter fick en bild på här i förra veckan? Och för alla som har varit i Eiffeltornet så vet man ju att det är en stålkonstruktion, så det är svårt för den att brinna, men det var extremt realistiska bilder med parisar ute på gatorna och räddningspersonal på plats, så det är klart att man blir orolig som 11-åring då. Så att det finns otroligt mycket som vi kan göra i skolan och väl värt att diskutera. Mm, bra. Något om, avslutningsvis, något om förväntningar från din eller eran sida på det här? Ja, men våra förväntningar, det är för det första att vi är jätteglada att så många är här, och vi har också förväntningar att sammanföra. Vi har akademin, vi har elever på scen, elevorganisation, vi har pedagoger på scen, vi har våra viktiga myndigheter här. Så våra förväntningar är också att vi utbyter erfarenheter, att vi adresserar våra utmaningar och att vi också tar ansvar. För det är vi som tillsammans med de vuxna i samhället, föräldrar, civilsamhället, kan adressera de här frågorna. Så arbetet börjar också nu, direkt. Det är ingen annan som kommer jobba med de här frågorna, det är vi. Så att vi vill också liksom att det här ska bli ett startskott för
fortsätta seminarier och fortsätta dialog. Så det är lite förpliktande att vara här, man. Absolut, så ja. Ni är inte bara gäster, utan nej, vi vill ha liksom er mindset och era brains i det här. Jätteviktigt. Bra, då tackar vi Thomas och Johan för det. Tack ska ni ha. Och jag vill välkomna fram då Erik Amno, professor emeritus vid Örebro universitet. Välkommen Erik. Tack så mycket. Vi ger även Erik en applåd här. När vi förpratade lite det här, Erik, så var vi inne lite på den större bilden också innan vi kommer till skolan. Det är någonting kring en samhällsutveckling som vi kanske skulle känna på att sätta in lite i ett sammanhang. Vad skulle du säga är de där viktiga frågorna om man sen ska landa i ett samhällsuppdrag för skolan som vi har som samhälle att förhålla oss till? Vad är det för liksom utmaningar vi står inför? Det är ju som du var inne på här, att demokratin måste motiveras. Vi kan inte bara säga att den är bra, utan vi måste lära oss varför och vilka argument som bär den och vilka erfarenheter som bär den. Vi kan inte ta demokratin för given, brukar vi ju säga, när vi talar i sådana här sammanhang. Och nu är det ju på allvar, eller på riktigt, som statsministern brukar framhäva. Så att det är en gastkramande tid. Och vi statsvetare och demokratiforskare globalt sett är tagna på sängen. För man kanske hade kunnat förvänta sig, åtminstone utifrån vår egen självbild, att vi borde ha förstått det här mycket tidigare och larmat mycket tidigare. Eftersom vi hade alla tecken på radarn. Vad var det där för tecken som du i efterhand nu kan skönja? Nej, men tecknen var ju bland annat tilliten. Även om just den svenska och skandinaviska tilliten, som vi är väldigt stolta över och ofta berömmer oss av på internationella konferenser, ju tål att ifrågasättas och funderas lite grann hur mycket tillit är egentligen nyttig och rimlig att ha. Vi såg i de gamla mätningarna vi gjorde på 2010-talet är att det var fortfarande väldigt hög mellanmänsklig tillit, som vi kallar det där, förtroendet för medmänniskorna. Och oavsett om vi mäter 14-åringarnas tillit till varandra eller 84-åringarnas tillit till varandra och allt däremellan, så var den högst i världen. Extremt hög, tyckte våra kollegor, som sa att kan ni verkligen med fog lita så mycket på era medmänniskor? Blir ni då inte offer för de som vill lura av er både skjortan och annat? Och likaså så gäller det ju en del samhällsinstitutioner. Att nu har vi inte så, den höga tilliten. Och det intressantaste kanske i hela den där tillitsmätningen är ju att den skiktas. Alltså de människor i Sverige som har det största behovet av välfärdsinstitutionerna har den lägsta tilliten till dem. Medan vi då, som ofta bor på gräddhyllan av samhället i flera bemärkelser, vi tror fortfarande väldigt mycket, till och med på Trafikverket i dessa dagar. Fast vi kanske inte borde göra det. Du står ju här ändå. Ja, precis. Precis. Nej, men, så att tilliten är en sån här indikator. Sen så kanske vi borde ha problematiserat den här framgångssiffran, som en del av er kanske alla har sett, på hur Skandinavien och Sverige allra mest är det mest individualiserade landet i världen. Ingen annan har så lite förståelse för kollektiva tillhörigheter, släktkänslor, och hierarkiska strukturer och lojaliteter av det här slaget, och religion och präster och imamer och så. Utan vi är frigjorda. Vi sätter vår egen utveckling och vår egen lycka och andra människors individuella lycka också i centrum. På det sättet så blir alltså banden till andra. Jag tänkte på det när jag läste era vackra affärsidéer här. Att det gäller ju också att sy ihop samhället av starka individer. Som demokratin gör
och som bildningen och bildningsarbetet gör. Jag tycker att demokrati, bildning, kunskap för mig är tre begrepp som mycket väl kan fösas ihop i sådana här diskussioner. Då får man både in där frigörelsen för individen och man får in samhällskulturen. Mm. Som en nation måste ha för att överleva, för att må väl och lösa konflikter fredligt. Jag tänker när du slår an tonen här med World Value Survey, Sverige som det mest liksom, längst upp i nordost, sekularisering och inom min frigjordhet eller sekulära världen. Inte direkt överlevnad utan mer att man är längre upp i någon slags näringskedja. Hela det paradigmen som kom efter kriget var ju egentligen någon slags statsindividualism. Att staten frigör, detta sa ju land redan 62, valfrihetens samhälle. Att staten garanterar individer att vara frigjorda från allt det där som tynger individen. Men du pratar mycket om socialisering. Att det är grunden för ett samhälle. Hur väl, vi har ju lyckats väl på många sätt, men har det kommit oss lite i kapp att ett samhälle som är så starkt fokuserat på individualism inte förmår att socialisera i den här typen av tid? Men jag tycker vi kan fundera på det du säger där med statsindividualismen som är myntades av bland annat Lars Trädgård som nu ska jobba fram vår nya kulturkanon. Jag ska träffa honom imorgon, han har bett om en intervju för övrigt. Men Det de ser är precis vad du säger, att individualiseringen förutsätter ett trygghetsskapande, ett försäkrande samhälle som skyddar oss och hjälper oss om vi i någon utsträckning inte kan vara så där individuellt oberoende som vi hoppas kunna vara. Och det samhället, den samhällsandan tror jag har odlats mycket mindre än den här individfrigörelseandan. Och vi har inte tillräckligt fäst uppmärksamhet eller brytt oss så mycket om de här trögflytande strukturerna. Om att det kanske är bra att vi gör några hundår, om man nu ser det så, i de politiska partierna eller i civilsamhället och sådär. Även när inte ens egna barn behöver ha fotbollströjorna tvättade och så. Egentligen handlar det väl om kultur i bemärkelsen förståelse för värderingar som är lite djupare än bara ha ett arbete och ett medborgarskap. Det känns som att kulturfrågor och betydelsen av att skriva ett lands historia och skriva värderingar på ett annat sätt har kommit att återtas. Och ett land som Sverige med många som har kommit hit med andra värderingar, andra kulturer, absolut, så prövas modellen just nu rätt hårt. Mm. Det där ropet efter vad är det svenska eller hur gör man här inte riktigt kan formuleras. Och det är väldigt bra utveckling av den diskussionen att den lämnar det där med att stå i kö och ta bort luddet i torktumlaren och sådär. För nu gäller det ju våra bastanta värden som vi har fastslagna i grundlagen. De står där i regeringsformen så vi behöver inte hålla på och diskutera vad vi är ens om på det sättet. Men det vi behöver göra det är att träna oss, förmedla de här värdena till nya generationer och till nyanlända. Så att socialisationsuppdraget är ju dubbelt. Jag hade ju det här uppdraget, om där kivar med våra vader känner. Jag fick ju uppdraget av Nyamko Sabuni att ta fram en lag om samhällsorientering som skulle vara en introduktion till Sverige för nyanlända. Och när vi började jobba med det praktiskt sen, det blev ju lag och sen så utbildade vi samhällskommunikatörer som runt om i Sveriges kommuner skulle möta nyanlända. Då visade det sig att det var tre konflikthärdar, tre jobbiga frågor i de här grupperna. Det ena handlar ju då om kvinnors oberoende och jämställdheten. Att förstå att man inte äger sina kvinnor och att kvinnorna har en egen rätt till utveckling på samma grunder som männen. Och det andra var barnens rättigheter och att barnen var också någonting som hade självständiga värden och värdigheter som man inte heller kunde regissera och styra över och ännu mindre bestraffa för som förälder. Och det tredje var religionsfriheten. Tanken i grundlagarna på att man ska kunna mörka sin religiösa övertygelse
och rätten och friheten att få utforma den religion som man vill, den är oerhört provocerande för somliga. Även om många av de nyanlända har flytt länder som just låter staten regissera alltihop där. Så det är lite problematiskt. Så ja, vi behöver en socialisation och vi kan inte underskatta den, utan vi måste göra mycket mer av den. Och där är ju skolor på alla nivåer. Jag jobbar lite grann med folkhögskollärare de senaste veckorna. Oerhört centrala. Och då finns det ingen motsättning mellan det du kallar kultur, jag kanske numera talar bildning, demokrati och kunskaper. De där tre behöver ju varandra för att säkra ett samhälles gemensamma grund och gemensamma referensram. Så vilken roll spelar då skolan i den här tiden? Ja, skolan har ju monopol. Pliktlag. Vad sa du? En pliktlag som styr att alla behöver vara i skolan, alla barn och unga. Ja, det är en av de få plikter vi har. Värnplikt? Skolplikt. Ja, väjningsplikt. Ja, det gäller inte alla. Fråga Trafikverket. Ja, nu vill jag inte framstå som en trafikverksätare. Ja. Men vad tänker du om skolans roll då i det här? Skolans roll är ju att underhålla de värden som vi har bestämt oss för ska prägla vår samhällsutveckling. På liksom rubriknivå blir det väl något sånt. Och det sker hur då? Jo, det sker genom att kunskaper utvecklas, att kulturen utvecklas och att demokratin utvecklas genom skolans undervisning och praktiker, som ni läste ur Skolforskningsinstitutets forskningssammanställning, där ju både pratet och görandet är väldigt, väldigt viktigt. Och hur skulle du säga att skolan klarar det här idag? Vad är din bild? Relativt sett bra då, jämfört med andra länder. Det största hotet är ju då att variationerna mellan skolorna tycks öka. Och att segregeringen vinner över skolans kompensatoriska uppdrag i en alltför stor utsträckning för att vi ska vara riktigt nöjda. Det måste vässas, det här uppdraget. Och förtydligas och få ett värde som inte liksom står i motsättning till de andra uppdragen, utan som bildar en symbios med de andra. När vi förpratar lite så pratar vi om, och det börjar bli länge sedan nu, men den gamla enhetsskolan som var lite mer kollektiv och lite mer ensartad. Nu är det ett annat uppdrag som är väldigt isärdraget. Det behöver klaras en differentiering, ja, olikheter på ett annat sätt. Ja, men det är också svårare. Med all respekt för våra gamla lärare och deras fantastiska jobb med oss, så tycker jag ändå att det vore orätt att jämföra utan att konstatera att världen har blivit mycket, mycket svårare. Dagens Nyheters gamla kulturchef skrev ju här om veckan eller när det var, att jag förstår inte världen längre. Under hela sitt liv så har han ändå tyckt att han har kunnat rita upp hur världen utvecklas, och det finns en förklaringslogik och så vidare, och det går att sammanfatta, men idag klarar han inte av det. Och det beror inte på hans stigande ålder, tror jag, utan det beror på en faktisk komplexitet. Det är så svårt idag, och därför så kunde inte vi heller förutsäga den här demokratiska kollapsen som vi kanske bara ser början av i värsta fall. I år så går ju en majoritet av världens folk till val. Och analyserna av opinionsinstituten i de här enorma länderna har ju väldigt dystra prognoser för det utfallet. Så EU-valet blir ju i vår lilla, vad kallar ni det? Nordliga, ödsliga, vad sa du? Kalla, mörka, fina världen. Blir ju ett ödesval. Så det är jätteroligt att det ska satsas i skolorna på EU-val, EU-skolval för första gången. Inte första, ja, men i år. Det är bra. EU blir ett annat hopp än det har framstått för många av oss tidigare.
Jag tänker så här då, Erik, att det är mycket riktning på skolan. Det läggs ju mycket i knät på att skolan ska göra och leverera. Vilken roll spelar det omgivande samhället i någon mening? Allt det som finns runt omkring skolan som ett sätt att stabilisera och stödja och ta sin roll. Ja, i vårt pluralistiska samhälle och med vårt pluralistiska civilsamhälle så spelar det naturligtvis olika roller. Det är svårt att generalisera och säga att alla familjer backar upp demokrati- och bildningsuppdraget. En del familjer gör det. En del familjemiljöer och så. En del civilsamhällsorganisationer gör det definitivt. Men andra har ju utvecklat sin riktning mot att bara tugga sina särintressen. Och bryr sig inte om det gemensamma bästa. Och det tycker jag är ett begrepp som vi skulle kunna jobba mer med, åtminstone vi 1900-talsmänniskor. Det gemensamma bästa som kan väga av lite grann mot allt för ihärdigt framhävda egointressen. Okej, det är bra för mig, men är det också bra för alla på lång sikt? Och det är en dygd på något sätt. Är det lite klassiska värderingar? Ja, det är en klassisk värdering. Va? Att också väga in andras välfärd i sin egen bedömning av välfärden. Kan jag må dåligt när så många, kan jag må bra när så många mår dåligt? En sån känslighet har tjejer i tonåren mycket, mycket större portion av än vad killar har. Tjejerna väger in och har mål som mer närs utav en känsla för det allmänna bästa, för andras välfärd, för naturen, än vad killar har. Det tillhör också skolans utmaning att pojkarna jobbar med en egen logik. Mm. Som väl kräver en särskild pedagogik, antar jag. Vilket väl påverkar måendet bland tjejer. Ja, och även pojkar. Och också vårt partipolitiska system. Ja. Du, som avrundning, vad finns att säga om de som går igenom lärarutbildningen och ska ut och jobba med våra barn och unga framöver? Finns det någonting som... Mer än lycka till, menar jag. Ja, lite mer kvalitativt tänkte jag än så. Nej, men jag antar att Hugo kommer att tala mer om det. Fega ur här, men... Det är ju att hitta de här praktikerna som har visat sig vara framgångsrika. Det är en av de få grejer vi ändå ser i Skolforskningsinstitutets brukarvänliga sammanfattning av läget. Att skapa det här öppna klassrummet som ju är en mikrodemokrati egentligen. Så när som på att läraren tillskrivs ju ett överordnat ansvar för att at the end of the day ändå tala om hur det ligger till. Vad grundlagen säger och vilka åsikter som är schyssta att bära fram och vilka åsikter som måste bekämpas. Så att leva och skapa det öppna utrymmet som ger mer smaken och som odlar ansvaret för medmänniskan och som odlar toleransen på det sättet, det kritiska tänket och varsamheten mot andra och tron på att fredligt lösa konflikterna i klassrummet och inte gå ut och göra upp på gården med tuffare tag. Bra. Tack för det, Erik. Tack. Då kastar vi oss snabbt in till nästa panel. Hugo Wester, undervisningsråd på Skolverket. Maria Carroll, chef för utbildningssektionen på SKR. Och Maja Sjögren, från ordförande i Elevernas Riksförbund. Så, då tänkte jag, Hugo, faktiskt komma med en liten hälsning från en gammal elev till dig. Hon skriver så här: hälsa från mig, han var en toppenlärare. Ja. Emma Bergqvist. Ja, tack så mycket. Tack, Emma. Tack. Du kanske kommer ihåg henne. Ja, det gör jag. Ja, vad kul. Ja. Jag tänkte det är alltid kul när det kommer någon sån där. Hennes mamma jobbar ju här, så ja, att, det sipprade ner den vägen. Ja.
jag tänker att ni ska också, likt det som Erik gjorde, få börja med att sätta lite tonen kring vad är det för samhällsuppdrag, men kanske lite mer skolnära då utifrån era roller. Så Maria, om vi börjar hos dig, vad är det för samhällsuppdrag som skolan står inför utifrån det som du jobbar med på SKR och ser? Det är en sån här bred fråga, så jag kan hålla er fast här närmsta timmen, vilket jag inte tänker göra. Det kommer jag att sätta stopp för. Ja, jag vet det. Och så är det till oss också att inte, vi skulle inte vara så där. Vi skulle tänka lite högt och inte köra med våra vanliga pamfletter. Du behöver inte köra SKR. Nej, det känns befriande. Nu kan jag liksom bara andas ut. Men jag företräder ju de kommunala huvudmännen. För er, nu tror jag de flesta har koll här på SKR. Men både, vi har nämnt ordet skola hela tiden. Men jag tänker också att vi får inte missa förskolan när vi pratar om värdegrundsuppdraget och det demokratiska uppdraget ända upp till vuxenutbildningen. Det slutar liksom aldrig. Och jag tänkte ganska mycket på de här frågorna. Och tänkte, vad kan jag bidra med i det här samtalet? Och hur ska jag liksom uttrycka mig? Och då tänker jag att det som är vad jag tycker man tittar nu ut på. Nu talar jag väldigt fritt här. Nu får ni bara lyssna. Ha. Men när man tittar ut nu i samhället på debatten så är det väldigt mycket fokus på resultat. Det är från skärm till perm. Det är internationella studier som får en väldigt hög genomslagskraft. Man går sällan liksom bakom de här siffrorna och diskuterar den allmänna debatten, utan det blir väldigt mycket gör snabbt, gör om, gör rätt. Så. Vad saknar du där då? Jag kan ju fortsätta hela kvällen. Nej, men vi tar lite kort. Men jag tar lite kort. Nej, men framförallt att inte göra skolans, nu ska jag säga förskolan och skolans uppdrag, så enkelt. För det är inte det. Det är ganska sammansatt uppdrag. Och det är hemskt lätt att liksom dra väldigt höga växlar på siffror. Jag var i Estland i höst på ett studiebesök. Och då pratade vi lite om den här, vi kom in på den här skärm till perm-debatten som har varit. Och jag försökte också förklara det svenska utbildningssystemet, vilket kanske inte är helt lätt. Och det här med att det är mycket reformer, det händer mycket vart fjärde år. Och ni vet, Estland ligger väldigt högt upp i alla mätningar. Och så frågar jag, vad är ert koncept, vad är er framgångsfaktor? Alltså, men vi har ju liksom långsiktighet här. Du pratar 4 år, vi pratar till 2035. Men just det här att våga hålla i, hålla ut, det demokratiska uppdraget kommer vi inte liksom kunna vända på en gång. Men jag tänker att ge förskolan och skolan den plats som den är värd, att det är en del av samhället. Den står inte fritt, den påverkas av segregation, den påverkas av gängkriminalitet, allt det här negativa, men också det som är positivt i samhället. Och jag tror att vi måste se, skolan måste få ta den plats som den förtjänar i samhället och sluta dra de här höga växlarna på allting som händer. Nu känner jag att jag börjar spåra över lite här. Ja, det är därför jag tänkte lämna ut till Hugo. Så vi pausar. Nu börjar så här löpa. Men okej, nu sätter jag punkt. Ja, gör det. Eller jag sätter punkt. Så att du behöver inte ta det ansvaret. Jag gör det. Hugo, vad säger du om samhällsuppdraget? Vad är det för samhällsuppdrag som skolan står för? Nej, men jag tänker så här, och också från Skolverkets sida, att inte ställa de här mot varandra. Ja. Alltså utbildningsfilosoferna brukar ju tala om självklart att skolans syfte är ju liksom att förbereda fortsatta studier och anställningsbarhet. Och sen så har vi bildning, eller liksom det livslånga lärandet. Och sen har vi också då det tredje, att förbereda sig för aktivt deltagande i samhällslivet. Och alla de här tre innehåller ju olika aspekter av kunskap. Men ofta så är det som får väldigt mycket utrymme. Men jag tror att vi från vår sida, från Skolverket och tillsammans också med andra myndigheter, att motverka den där liksom dikotomin eller motsättningen. Och lite grann om man talar kunskapsuppdrag och värdegrundsuppdrag så har det liksom glidit isär. Men när det gäller skolans förmåga att jobba för att förbereda för aktivt deltagande i demokratin, då är ju det räcker inte med värderingar. Värderingarna är ju jätteviktiga, men man måste ju också, som flera före mig har varit inne på, kunskaper om hur demokratin fungerar. En rad, många förmågor, kritiskt tänkande. Och det där är ju inne i det centrala innehållet och det som vi också sätter betyg på. Och bedömer elevernas kunskaper och förmågor i.
Så det tror jag är en viktig del, att hålla ihop där så att det inte glider isär, att de i värsta fall då ställs emot varandra. Särskilt då när demokratin utmanas på det här sättet som vi har, så fyller ju skolan en viktig funktion. Och då har vi det så tydligt i Sverige sedan länge. I vår skollag och våra läroplaner så finns det en sån tydlig mandat för det. Och vi är ju väldigt bra på det här. I X då, som är som PISA fast med demokrati, så är vi ju nästan bäst i klassen. Men det finns mellangruppsskillnader som är oroväckande. Och då vet vi att skolan med sitt kompensatoriska uppdrag kan göra skillnad för att nå de eleverna som kanske inte har det här hemifrån. Som når elever som kommer från socioekonomiskt utsatta områden. Som kanske riskerar också att bli en växande grupp som står utanför då, att inte ta del i demokratin. Att utifrån bristande tillit eller så inte delta genom att rösta till exempel. Och då vet vi, och det finns så tydligt forskningsstöd, att om man då hittar möjligheter att göra undervisning på det här sättet som du beskrev utifrån Skolforskningsinstitutets studie. Öppet klassrumsklimat där man prövar olika åsikter mot varandra, deltar i demokratiska processer, får utöva delaktighet och inflytande. När skolan gör det där, och i synnerhet mot de eleverna som inte har med sig hemifrån så mycket med de diskussionerna, då stärker skolan demokratiska kompetenser. Ska vi rulla över till dig, Maja? Du står ju med en fot i det här, ja. som vi pratar om. Ja. Vad säger du om de här balanspunkterna som Hugo var inne på, att inte ställa dem mot varandra? Om du försöker titta på de där två, eller flera olika perspektiv som skulle behöva rymmas i. Vad tänker du om vad du ser idag i skolan då? Ja, för som tänker vi hade kunnat typ börja med mig, för att nu kommer jag vara väldigt negativ här. Så det kommer inte bli så kul stämning. Nej, men jag tror så här att... Det är inte slutordet du får. Nej, jag vet. Men fortfarande, det känns alltid bäst att någon annan avslutar. För jag har blivit så trött på att bli negativ. Men det är tyvärr också så. Det ligger liksom en sanning i det. Det är inte bara jag som tycker att det är kul att vara pessimist. Utan det är också så att mina medlemmar och de som jag faktiskt företräder, alltså högstadiegymnasieelever, vittnar ju om en ganska mörk bild. Och jag tänker att när vi pratar om till exempel kunskapsuppdraget och demokratiuppdraget och hur de faktiskt kan samspela, så blir delen av att faktiskt prata om demokrati som en kunskap väldigt viktig. Och det är precis som Hugo säger, och precis som våra studier säger i det här landet också. Vi vet att inflytande funkar, vi vet att det är bra, vi vet att det är billigt också, helt ärligt. Det är liksom, det är tipptopp. Men varför har jag då medlemmar som ringer mig och säger att din rektor stänger ner vårt elevråd, vi får inte tycka till om någonting? Alltså varför finns min organisation om det är så att vi är helt överens om att inflytande är en bra grej? För det är det jag jobbar med. Jag företräder elever som sitter i olika typer av demokratiska elevföreningar där de samlas enligt sina, som vi precis fick höra, grundlagsskyddade rättigheter för att faktiskt utöva sitt inflytande på skolan. Och det de lär sig där är ju faktiskt inte bara att man kan påverka sin skolgång, utan också att man har rätten till att faktiskt påverka det som finns runt omkring en. Det leder ju till, och det vet vi också, att de som engagerar sig i elevföreningar på både högstadiet och gymnasiet, de är också mycket högre grad politiskt engagerade i framtiden. De vill rösta och så vidare och så vidare. Så det blir för mig väldigt men menar du att era medlemmar, elever, möter den typen av motstånd? Att den typen av engagemang, hur visar det sig? Ja, att de hör av sig. Alltså, så här, det är liksom, det är så himla enkelt som att de kommer till vårt årsmöte och tycker vi ska jobba för att de ska ha rätt till att få ha möten. Mm. Och det är så, vi har en grundlag i det här landet. Och de säger, okej, men varför stängs vi ner? Alltså det är så himla vanligt. Och under pandemin, och det vet jag att jag pratade om när jag var här förra året också, men under pandemin så släppte vi en rapport som handlade just om elevinflytande och hur elevinflytandet var det första som försvann från svensk skola i en kris. Och att det är det som är absolut minst motståndskraftigt i hela den svenska skolan. Och det fortsätter ju. Alltså vi ser att det är färre som engagerar sig idag än vad det var innan pandemin, när det kommer till den här typen av frågor. För man vill engagera sig individuellt istället. Ska vi rulla över lite till Maria? Vad tänker du om det där som Maja spelar in här? Har du samma likartade bilder, eller vad tänker du om det? Men alltså, jag skulle inte stå och säga så här, när du har fel, Maja. Jag tror säkert att det förekommer. Men så tänker jag att, och det ska du ju inte göra. Och det hoppas jag då att det är mer en ett undantag än en regel, men det visar också att ni har ett jobb att göra.
Och genom att liksom vara medlemmar hos er eller i andra organisationer tränas man ju också i demokrati. Man märker att reagerar jag, agerar jag och tar hjälp, så har jag möjlighet att i det här fallet då få den rättighet som jag ska ha. Får jag säga något helt annat? Ja. Titta lite skrämd på det här. Ja, just det, men det är bra. Då har vi en bra relation här. Ja. Pröva får vi se. Nej, men jag tänkte också, jag och Hugo pratade lite om så här, vad ska vi ta upp när vi står här. Men då tänkte jag, vi har ju pratat mycket demokrati nu och deltagande och inflytande och delaktighet och så vidare. Sen har vi de politiska partierna och tillgången och ingången i skolorna. Det är ju ett område som vi har varit engagerade i nu ett bra tag och det behövs. Och det vet ju alla sitter inne att det är rektorns ansvar. Det finns en hel del utmaningar med, kan finnas, man bjuder in. Och vilka ska man bjuda in och på en objektiv grund och så vidare. Men jag vill bara säga att det är ju också ett sätt att bjuda in och träna sig demokrati, föra samtal. Det finns ju elever som kanske aldrig har mött. Man kommer från olika, med sig olika liksom paket hemifrån. Det är inte alla som har mött eller fört en politisk diskussion hemma vid köksbordet. Så det ska vi inte heller glömma bort när vi talar om inflytande och demokrati. Men du kanske vill fråga något annat än vad jag sa. Jag tänkte lite kring huvudmannaskapet också. Alltså, förmår huvudmännen ta det här ansvaret att fånga samhällsuppdraget, skulle du säga? Att man som huvudman styr och leder mot i riktning mot att den här typen av samhällsuppdragsperspektiv också kommer in. Ja, men jag säger så här, jag tror att, nu pratar jag från kommunala, men jag tror att alla vill, alla försöker, men jag tror inte alla lyckas. Mm. Och där har ju vi alla en roll liksom att fylla. Det är svårt och vi har nu på SKR ett arbete kring våra huvudmän. Vi har ju väldigt många huvudmän, många fler än vad man tror, som är riktigt små. Ungefär hälften av landets grundskolor har max 200 elever och en fjärde har max 100. Man har ett väldigt, och menar inte jag att bara för man har mycket att göra ska man inte se till att eleverna får inflytande. Men det kanske är mycket ibland att liksom bara hantera alla de uppdrag och de komplexa uppdrag som skolan har. Men jag tror att alla försöker och sen får vi hjälpa till ännu mer. Mm. Vad tänker du, Hugo, om huvudmannaskap? Vad ser ni när ni är ute i er roll som myndighet? Det som vi ser, dels när vi jobbar riktat och som vi gjort sedan 2015-16, men också utifrån de rapporter som kommer från andra, från Skolinspektionen eller Skolforsken och de studier som finns, så ser vi att, liksom, att vi kan behöva skapa en större gemensam bild av vad det här demokratiska uppdraget är och går ut på. Och då kan vi från den nationella nivån hjälpa till med det. För det här är ju också någonting som man i skolan måste förstå tillsammans och göra systematiskt. Och då, vi talar ju om genom och för till exempel, som ett sätt att se då hur det här sakerna hänger ihop. Att lära sig om demokrati genom demokratiska arbetsformer för ett aktivt deltagande i demokratin. Och då kommer ju både skolmiljön in, en demokratisk skolmiljö, där man känner sig trygg. När man är trygg så lär man sig mer. Då hänger det här ihop. Och där tror jag också huvudmannen måste se att om vi har en demokratisk skola där eleverna känner sig trygga, där de kan utöva inflytande och delaktighet över sitt lärande, så kan det också påverka kunskapsresultaten i bemärkelsen då meritvärden och att man får fler som kan komma in på gymnasiet och så. Så att det är återigen att skapa den här bilden av att det här är någonting som vi gör och att också gå ut med ett budskap att svensk skola gör det här dagligen, både i klassrummet och utanför klassrummet, men, och gör det bra. Men att man måste liksom se att sätta pinnarna lite närmare varandra. Få en lite mer gemensam förståelse av när gör vi det här? Hur gör vi det? Hur kan vi göra det lite bättre? Så det tror jag är någonting som vi jobbar med. Nästa vecka lanserar vi en modell, demokratistegen, som vi gör tillsammans med Forum för levande historia. Som är en modell för ett systematiskt arbete då med både en demokratisk skolmiljö men också för att stärka undervisningen, att få eleverna att utveckla de här kunskaperna och förmågorna som behövs. Och det gör vi för att vi också vet att det här är lite spretigt i skolan. Man behöver jobba systematiskt och med en hela skolanansats också med de här frågorna. Samtidigt som det finns en utrymmesträngsel, att vi måste också ta ansvar för att skolan får också väldigt många förväntningar på sig att vara med och bidra i stora samhällsutmaningar. Och det måste också vara rimligt vad man lägger liksom på lärare och skolanställdas bord.
Men det finns ett tydligt stöd för att jobba också med de här frågorna. Och då kan vi bidra från vår sida med den här typen av verktyg. Att börja en gemensam diskussion då. När gör vi det här? Hur gör vi det? Hur kan vi göra det lite bättre? Och vi hörde ju lite om bjuda in andra till skolan, politiska partier eller kanske andra organisationer, föreningar också, som en del att dela på det uppdraget kanske. Absolut. Det är ju att man kan ju inte frånsäga sig ansvaret och liksom bjuda in politiska företrädare för politiska partier, ser vi på Skolverket som en möjlighet. Men det är viktigt att det är skolan som äger. De kan bjudas in att delta i utbildningen. Mm. Men skolan är inte en arena på det sättet för liksom opinionsbildning. Och det finns stora, vårt budskap är att det här kan bidra till att eleverna får möjlighet att utveckla demokratiska förmågor och kunskaper. Att det blir på riktigt, att det är nära. Samtidigt som det kommer med ett ansvar att man behöver jobba, och ska man bjuda in politiska partier så måste man tänka bra tillsammans innan, tillsammans med eleverna, och liksom äga den frågan tillsammans. Men mycket bättre att man gör det på ett ansvarsfullt sätt än kanske då skicka eleverna ut till valstugorna bara. Mm. Så det, och så har vi nu, som Erik nämnde, valet till EU-parlamentet. Och MUCF har ju fått ett uppdrag att också förbereda skolorna för att kunna delta i skolval till EU-parlamentet. Och där har vi ju också synen på Skolverket att vara med och ta med skolan i det här arbetet med skolval. Ger en möjlighet att stärka demokratisk kompetens. Mm. Och valet till riksdagen har vi bara hört fjärde år. Så då är det, om man hoppar på i mellanvalsperioden i EU-valet, så ger man ju fler elever möjlighet att vara med och utöva den här demokratiska handlingen som det är att rösta. Vad tänker du om det, Maja, att den möjligheten erbjuds att vara en del av EU-valet här till exempel? Att få in den typen av frågor i klassrummet? Jag tycker det är jättebra, men det gör ingen skillnad för vad som blir resultatet i valet. Alltså, vi kan ju ha mycket EU-val som helst i skolan, och jag har själv deltagit i både EU-val och i riksdagsval i skolan som skolval. Men det som alltid frågas, den frågan som alltid ställs, är varför gör vi det om det inte påverkar någonting? Det kommer ut lite statistik på vad de unga tycker och tänker, och så blir det någon artikel om att det här partiet hade vunnit om de unga fick rösta. Ja, okej, låt oss rösta då. Alltså, det är inte så svårt att lösa heller. Det är liksom, och jag vill inte förenkla det, men återigen, att säga, det är absolut bra att man får träna sina demokratiska kunskaper. Men vi kan inte göra det vårt fjärde år. Och vi kan inte bara lägga till EU-valet och tycka att men det här räcker. Och jag är ledsen att säga, Maria, men det är inte undantag när det kommer till att stänga ner elevföreningar på olika sätt. Att inte skapa förutsättningar och så vidare. Det är inte undantag, utan det är liksom ett väldigt stort och rejält problem som min organisation och de andra elevorganisationerna också står inför. Och då för mig blir det, men för mig blir det också oroväckande, för att vi pratar om att huvudmännen vill, och det betvivlar jag inte, för att det är klart att man vill, annars byter man väl bransch, kan man tycka. Men det räcker inte med att vilja längre. Alltså det räcker inte där. Vi går i skolan i 3 år, och på de 3 åren så ska vi lära oss vad då, och sen byter vi till gymnasium, ska vi lära oss vad då. Alltså det är en sån kort period av en elevs liv som också är så lång och betydelsefull. Alltså den är ju både och, det är det som är det paradoxala. Så att jag tror att vi måste sluta prata om att huvudmännen vill, och faktiskt typ så sluta skära ner på skolorna. Och jag vet att när vi försnackade så drog jag det som ett exempel, att det är absurt någonstans att vi drar ner pengar på skolan. Vi vet att det första som försvinner är inflytandet, som är den absolut bästa demokratiskolan. Och sen så står vi här och säger, ja, vi fattar inte varför demokratin går ner. Ja, det fattar jag. För att jag fick rösta för första gången det här riksdagsvalet. Och jag bara tänkte tillbaka, när jag stod där i vallokalen, så stod jag och tänkte tillbaka på, vad har jag lärt mig i skolan om det här? Alltså varför står jag här nu? Är det för att jag har lärt mig någonting i skolan? Och jag vet hur jag ska rösta, men varför vet jag det? Beror det på skolan? Och min insikt var att min främsta demokratiska kunskap faktiskt kommer från min egen organisation, som jag idag är ordförande över. Mm. För att när vi pratar om tillit och att vi har de eleverna som inte har politiska samtal med middagsbordet och sådär. Men det hade jag absolut med mina föräldrar, för vi tyckte det är liksom ett gemensamt intresse. Men jag kommer ju från ett område som definitivt har jättelåg tilltro till välfärden och verkligen behöver den. Och varför är jag då här? Varför bryr jag mig? Jo, för jag hittade en organisation som snappade upp mig och min fråga. Så någonting som jag brydde mig om, som faktiskt påverkade min levnadssituation. Så att jag tror också att vi måste sluta ta
ta det för givet. Alltså skolan är grundläggande. Den ska vara det som plattar ut och den ska vara det som faktiskt likställer så att alla elever faktiskt får samma demokratiska kunskaper. Den är inte det. Och det visar sig på så många sätt. Den visar sig främst när vi försöker organisera oss eller tycka till och inte få lov att göra det. Bra. Det tycker jag är en appell att ta vidare. Jag tror vi behöver stanna där, Hugo. Okay. För vi ska upp med två nya, så vi tackar er så här länge, så ska ni få komma upp en stund. Tack. Jättebra. Linda Aveling, förskolledare och pedagogista på Unike, och Johnny Nilsson, lärare på Grillska gymnasiet i Eskilstuna. Välkomna fram. Nu är det fokus på lärare och pedagoger här. Ska vi få två vittnesbörd lite från förskola och skola då, tänker jag. Hur ser ni på det som vi har pratat om här kring samhällsuppdraget? Linda, vill du börja? Ska jag börja? Den är på. Den är bra. Ja, hej allihopa. Jättekul att få vara här och representera våra yngsta medborgare här i Sverige. Jag är ju då förskollärare, och förskolan ser ju vi som, det är liksom barnens samhällsarena, det är det första de möter. Förskolan ska vara en demokratisk mötesplats. Och det är så vi ser det här. Personligen så har väl det här uppdraget just när det gäller demokrati, det har verkligen stärkts de senaste 22 åren som jag har jobbat som förskollärare. Dels är det ju vår nutid, vår samtid, allt som händer i världen. Dels är det kanske erfarenhet som lärare. 22 år som med arbete med barn i ämnet hållbar utveckling. Som har verkligen drivits med våra pedagoger. Och sen dels var det också för mig personligen mötet med Reggio Emilia. Och förskolorna där nere. Och Reggio Emilia-pedagogiken, för er som inte vet, är en pedagogik i Italien som är helt sprungen ur demokratiska värden. Och förskolan i Italien, i Reggio Emilia, där ser man... förskolan har en fantastisk plats. Barnen är väldigt viktiga på ett helt annat sätt än vad de är i Sverige. Faktiskt. Mm. Och jag hoppas att vi kommer dit. Mm. Bra. Johnny, vad tänker du om samhällsuppdraget? Du är ju samhällskunskapslärare. Bland annat. Det är jag. Hej på er allihopa. Johnny heter jag. Arbetar som lärare på Grillska gymnasiet i Eskilstuna. Och hur ställde du frågan? Hur ser du på samhällsuppdraget? Vad är det för uppdrag ni har att förhålla er till vad gäller samhällsutmaningar? Jag ser det som mitt upp, om man ska vara lite så här högtravande och på ett litet ideologiskt plan, så ser jag väl det som mitt uppdrag att skapa demokratiska medborgare. Mm. Och demokratiska medborgare, det är medborgare som har möjligheten att ta ställning, som kan värdera det som sker i samhället, som har... Det förutsätter ju någon form av allmänbildning att kunna värdera det som sker runt omkring oss. Mm. Så att det finns ju många aspekter utav liksom samhällsuppdraget som både handlar om att skapa, alltså att eleverna ska ha kunskaper, men också att man ska träna förmågor i klassrummet under kontrollerade former tillsammans med en vuxen som kan vägleda eleverna. Ska du säga att uppdraget har förändrats över tid? Ser det annorlunda ut nu än vad du gjorde när du kom ut som lärare? Jag fyllde 40 år förra veckan. Och jag har lite svårt att identifiera mig som 40-åring. Det kommer gå bra. Ja, det kommer gå bra. Det kommer gå bra. Ja, och i min värld så är jag liksom fortfarande en relativt ung lärare. Men det har ju gått 15 år sedan jag tog min lärarexamen. Har jag sett några förändringar över tid? Jag har lite svårt att svara på den frågan, ska jag ärligt säga. Jag tycker jag hör mina kollegor liksom med större säkerhet liksom kunna uttrycka att man ser liksom kunskapsresultat och förmågor försämras och sådär.
Men jag har lite svårt att uttrycka mig så självsäkert själv. Mm. Ska vi bolla över till Linda då, kring vad du ser kring det, era utmaningar med de allra yngsta i förskolan? Våra utmaningar. Jag tänker, vi i förskolan har ju varit, vi har ju haft värden, normer och värden. Det har ju varit en av våra grundbultar egentligen i förskolan. Idag tycker jag att vi jobbar mer utifrån demokrati, skulle jag säga. Vi pratar mycket om att vi, alltså vi tror ju på delaktighet. Vi tror ju jättemycket på att göra förskola tillsammans med våra barn. Vi tror ju på att göra demokrati, pratar vi om. Lite det som vi pratade om här tidigare ikväll. Att liksom att jobba med demokrati som ett värde. Och vad behöver vi då? Då pratar vi ju rättigheter, eller hur? Vi pratar ju om rätten att känna trygghet och rätten att få uttrycka sig. Vi pratar om rätten att bli lyssnad på. Rätten att få komma tillsammans, den här gemenskapen, bilda en kunskap tillsammans. När mitt tänk möter ditt tänk och sen så bollar vi det lite grann och samspelar och på något sätt kommer överens till slut att jo, men det här kan vi ju pröva. Så jag tänker att vi metodiskt jobbar mycket mer för demokrati idag än vad vi gjorde förut. Då jobbade vi mer individuellt. Faktiskt. Och vi på något sätt så har vi kommit runt en liten sväng. Jag säger inte att alla förskolor gör det här. Jag säger att vi är på väg dit. Att vi liksom, det här individuella möts nu till ett gemensamt kunskapsbyggande. Och det tror jag verkligen på. Och kan du se några liksom effekter eller resultat i att jobba på ett annat sätt? Går du att spåra några? Ja, dels så... vi har ju barn idag som verkligen får enas i så här projekt. Vi jobbar mycket i projekt i förskolan. Långa projekt. Man får rätt att fördjupa sig, brukar vi säga. Vi har en rätt att fördjupa oss. Och då, det föds så mycket frågor i de här projekten. Och de får så mycket input av varandra och sitt eget så här, gemensamma kunskapandet. Så jag tror att vi kommer så mycket längre idag. Vi jobbar i våra verksamheter med mycket med hållbarhetsfrågor såklart. För man möter ju det som kommer nära. Det är våra första, det vi möter först. Våra yngsta medborgare, de möter ju djuren, de blir engagerade i kretslopp, naturen. De möter liksom, det är den första samhällsfrågan som engagerar dem, hållbar utveckling. Och därifrån föds ju liksom nya dörrar, vi öppnar nya dörrar ut i världen. Just nu, min grupp jobbar med magiska människan. Vi tittar liksom, nu tittar vi på seendet. Vi har varit mycket inne i så här, titta nära och noga från när de var små. Vi tittar nu på djurens seende kopplat till människan. Och nu är de så här, men Linda, hur vet vi att hajen ser i svartvitt? Hur vet vi det? Hur vet vi att fiskarna har en sån cirkulärt seende? Alltså där är femåringar som de har den här kunskapen för att de har fördjupat sig i projektform. Så nu är vi ju inne på, vem vet? Vem vet det här? För nu är de inne på det här. Vi behöver fakta nu. Nu vill vi ha fakta. Nu har vi liksom undersökt det här själva. Nu vill vi ha fakta. Så nu är det väl så här, vem vet det här? Mattias Klom kanske? Naturhistoriska, har ni tips? Kommer de? För våra femåringar, de formulerar ett brev just nu. Så jo, underbart. Agera. Ja, agera, ja, absolut. Ja, underbart. Mm. Johnny, du har ju ungefär, inte kanske den typen av frågeställning, men likartade ändå utmaningar på gymnasiet. Och när vi förpratade så nämnde du att du vill verka för ett mänskligare samhälle. Och du jobbade mycket med nyheter. Kan du inte säga någonting kring hur du väver in aktualitet så att man får göra det som Hugo var inne på, att liksom omsätta det som är omvärldens påverkan demokratiskt in i klassrummet också? Får jag börja i en annan ände?
Det beror på. Ja. Nej, men jag prövar mig fram. Ja. Jag vet ju att Erik Amnå bland annat har forskat på liksom ungdomars samhällsengagemang. Och man ser ju liksom att det traditionella liksom engagemanget i politiska partier och sådana saker, det är ju lägre och det sjunker ju. Men samtidigt så ser man också att elever i den ålderskategori som jag själv möter, alltså 15-18-åringar, där finns det ett starkt liksom engagemang för samhällsfrågor. Det gäller bara att väcka det engagemanget. Det gäller att hitta liksom rätt grejer för att få igång eleverna. Demokrati, jag talar gärna samhällsengagemang, vi pratade om demokrati tidigare, och demokrati, samhällsmedborgare och sådana saker. Men ska man få eleverna intresserade och engagerade, då måste man liksom hitta metoderna för att skapa engagemang och intresse. Och där tror jag väldigt mycket på att liksom belysa det som är aktuellt, det som sker i samhället just nu. Det kan vara kriget i Gaza. Det ser vi på våran skola. Det är ju någonting som väcker jättemycket engagemang. Inte minst bland de elever som kommer från eller har sin bakgrund i Mellanöstern. Och väcker en hel del ganska känsliga diskussioner i klassrummet. Och att föra den diskussionen, man ser olika sidor på den konflikten, under kontrollerade former med en lärare som vägleder liksom samtalet centralt. Det var inte där du frågade efter. Ja, det var det. Jag tyckte det var jätteintressant, för du pratade också med en hel del, och det sista du är inne på, om förebildlighet. Mm. Du såg, eller ser lite din roll i lärargärning som en förebild också, sa du när vi förpratade. Ja, men jag tror ju att är det någonting som jag tror att det är lättare att väcka ett samhällsengagemang hos eleverna om jag som lärare visar att jag engageras av någonting. Att jag går igång på någonting liksom. Och det är ju få förunnat kanske. Det är ju inte alla som har en person i sin närhet som går igång på någonting som sker runt omkring oss. Så att där absolut fungerar vi som förebilder, som lärare. Ja, för du berättade, ni gjorde någon insamling utav matkassar här som ja. Var ett sätt. Ja. Så här, innan jul. Jag kommer från Eskilstuna. Och Eskilstuna, det är en stad som har stora liksom, sociala problem. Det har Sveriges fjärde högsta arbetslöshet. Och Eskilstuna, det är också en stad som präglas av matfattigdom. Och då funderade vi liksom på, okej, nu har vi en julavslutning. Vi närmar oss jul. Det är lite bistert i Eskilstuna, där ute. Liksom. Kan vi göra någonting åt det? Så att vi bestämde oss för att i samarbete med den lokala stadsmissionen samla in torrvaror, mat som vi skänkte då till stadsmissionen. De har någonting som kallas för matlaget. Man kan anmäla medlemskap i matlaget och få en matkasse. Vilket gör skillnad för jättemånga familjer. Vi utrustade varje klass på vårt samhällsprogram, det är 6 klasser, med 4 pepparkaksburkar som de fick i uppdrag att omvandla till mat på ett eller annat sätt. Och de gjorde det på lite olika sätt, sålde pepparkakor, bad folk swisha vad de kunde. Liksom. Det slutade med att vi kunde på julavslutningen, den finaste julavslutningen jag har varit med om, gå över till stadsmissionen och lämna över 53 matkassar. Och 53 matkassar i en av Sveriges fattigaste städer gör skillnad för människor. Så det tyckte jag kändes fantastiskt. Ja, tack. Underbart. Vad fick du för reaktioner bland eleverna? Jo, men det här ger ju, alltså det ska ju inte bara vara att samla in någonting
det är ju ett tillfälle att lära sig någonting. Det är ett tillfälle att lära sig hur människor har det i vårat samhälle. Det är ett tillfälle att lära sig vad statsmissionen gör för människor i utsatthet. Det är ett tillfälle att lära sig att man faktiskt kan göra skillnad när man ser ett samhällsproblem. Jättefint. Tack för det. Ja, en kort. Ja, faktiskt. Jo, nej, men jag tänker så här att det här att vi ska få våra barn och våra ungdomar, vad ska vi skicka med dem för verktyg och hur ska vi liksom komma dit för att vi ska upprätthålla de här demokratiska värden. Och då tycker jag också att någonting vi behöver titta över i både förskola och skola, det är vad bygger vi för organisation för att vi ska mötas och ha dialog och reflektion. Någonting som vi tycker inom Unik är en väldigt viktig faktor för att vi har kommit så här långt. Typ som idag, de här tillfällena. Eller att Johnny och jag kanske börjar diskutera vad händer i slutändan. Och om jag börjar så här, vad kommer hända då? Och att vi möts så här idag. Det tror jag är en otroligt viktig form och också bygga in det i våra strukturer på skolan. Att dialog och samtal och reflektion kan vi inte bara kräva och göra analyser. Vi kan inte kräva det av våra barn eller våra elever om vi inte gör det själva. Vi måste ju också vara öppna som lärare eller som rektorer eller skolledare eller forskare eller så. Vi måste våga mötas och det tror jag är en viktig del att få in i organisationen. Mm. Att vara förebilder tänker jag också som Johnny var inne på. Ja. Jättebra, tack för det Linda och Johnny. Ni kan stå kvar och så lockar vi tillbaka de övriga som har varit med i panelen här. Erik och Hugo och Maria och Maja, va? Och nu är det möjlighet att ställa lite publikfrågor här nu då. Jag gissar att det puttrar en hel del och Kajsa är springare. Han är en liten men väldigt duktig och bra upptagning av ljud här. Så är det någon som känner att man vill börja? Och då är det lite namn och organisation och sen en liten kortfattad fråga. Ja, jag kan börja. Petter Brobacke från Academedia och jag har en fråga kring demokratin och skolans uppdrag. Och vi har lyft många goda exempel på hur vi liksom kan stärka demokratin och påverka med värden och möten och sånt. Men som vi hörde inledningsvis så vet vi också att demokratin backar och vi vet också ganska mycket om hur man, liksom, hur man monterar ner demokratin. Det kommer mycket statsvetenskapliga böcker om hur vi liksom får bort demokratin. Och då är min fråga, är vi duktiga på att lyfta det i skolan också? Att som berättar för eleverna att det här som görs just nu från den här intressenten, det motverkar demokratin. Eller kan vi bli bättre på att också lyfta och visa de här sakerna gör för att urholka demokratin? Så lite skarpare kring hur... Ja, det vi vet som förstör demokratin. Ja. Pratar vi om det i undervisningen? Kan vi prata om det på ett sätt eller görs det? Hugo, vill du börja? Ja, men tack, jätteviktig fråga. Vi sa ju både jag och Erik och kanske andra att vi är bra på det här i Sverige, men samtidigt, och ibland brukar man tala om Norden som en sån här Nordic Lighthouse liksom i demokratiundervisning. Men om man ser demokrati och skola i Sverige som att man är en bra fyr som har, så är liksom demokratin är en moving target. Så att den här fyren måste också hela tiden hänga med liksom vilka utmaningar som demokratin har. Och som du själv är inne på så måste då skolan också följa med. Och i linje med det som Erik, som du sa, att inte ta demokratin för given. Kanske är vi tyvärr där, men vi kanske aldrig skulle liksom hamnat där. Att också prata med våra barn och elever om just det. Utan att vara alarmistiska. Fortsätta vara stolta över att vi gör det här bra. Och att svensk demokrati ändå står på en ganska stadig grund. Men att det finns orostecken. Och då måste det ju också tas in i skolan. Men utan att liksom det ska slockna, tänker jag. Utan att unga människor, liksom, för det ligger redan mycket hot där hos dem. Och att det här tillitstappet som vi såg i X, då, det måste vi ju försöka förstå mer av. För tilliten är ju så viktig. Och då måste våra unga också ha tillit till det demokratiska systemet. Och att de känner sig rustade i att vara med och bära det i framtiden.
Det där är en snygg brygga över till Maja, tänker jag, Hugo. Ja. Först en sån diskussion som tas upp härifrån. Jag upplever att det är precis som typ allting annat med skolan är lite olika bra på olika skolor. Och bara för att ge ett så här konkret exempel, nu menar inte jag på att det här talar för allt, men min upplevelse i höstas var att när regeringen började prata om angiverilagar som skulle täcka även skolan, så var det många som hörde av sig till oss. Och vi bedriver en, ja, men kallar det en stödchatt, vi kallar för rättighetshjälpen, där man som elev eller närstående till elev på något sätt kan höra av sig och fråga om elevers rättigheter. Och vi fick jättemånga mejl kring vad händer med mig, eller vad händer med min klasskompis, eller hur gör det här till och så vidare. Och sen blev jag inbjuden till att tala på en demonstration som handlade om just det här. Och tänkte jättemycket inför det, så här, vad är det eleverna faktiskt tänker på? Och min slutsats var att de har inte förstått att det här är en sak som faktiskt går emot våra demokratiska värden. Alltså det, här, det var liksom, det hade inte de som hörde av sig till oss förstått. De var mest oroliga på liksom en personlig nivå, att så här, det är jag eller det är min kompis eller sådär. För att de liksom tänkte att ja, det är en lag. Lagar kommer, lagar går. Alltså lite så. Men att det här liksom, synsättet på gud, hur gör vi som elever för att motverka det här? För det här är någonting som är liksom helt jättefarligt för demokratin och skolan. Det synsättet fanns inte. Mm. Och så här, återigen, tror inte det här handlar om alla skolor, men min upplevelse är att men till exempel en sån lag som faktiskt handlar väldigt mycket om det grundläggande demokratin. Vi ser ju att det är ett av de första stegen till att liksom, ta bort demokrati. Så. Hur förs de diskussionerna? Liksom, så. Det blir min fråga. Erik, vad tänker du om det? Skulle man behöva vara rakare i det som frågeställaren implicit tar upp här kring att tala mer tydligt kring det vi vet vad som hotar demokratin och kanske försöka knyta an det lite mer tydligt också i undervisningen in i skolan? Ja, vi gör det ju mer och mer nu på universiteten. Så dör demokrati heter ju en bestseller och en väldigt bra bok. Som vi för första gången då tvingas ta in i våra kurslistor. Så det kan säkert ske bättre, men också bland huvudmännen, tänker jag. Finns den kunskapen, sprider ni den kunskapen om hur skolan kan ha en roll i nedmonteringen av demokratin, eller det omvända då? Jag ser inte så himla stor närvaro från eller intresse kring de här frågorna i den skolpolitiska debatten. Utan man lämnar många skolor och många lärare åt sitt öde. Mm. Maria, har du någon kommentar på det? Det var lite som, det var bra att du passade där, Erik. Det var lite som jag inledde när jag kidnappade micken förra gången. Att det är mycket fokus på, och det ska också vara det, på kunskapsuppdraget. Men det får liksom inte stå i opposition mot demokratiuppdraget. Men det är mycket lättare, och det tror jag är liksom hela klimatet i vår debatt. Det ska gå snabbt, det ska vara poänger, det är reformer. Med fokus på liksom, skolresultat. Men vi har ju mycket, mycket större fråga än så som handlar, och det hänger också upp med skolresultat, men likvärdighet, segregation, demokrati, alla de här frågorna som är, och där skolan är en del av samhället. Skolan inte löser självt. Men huvudmännen, som jag sa förut, ja, men man ser det här men följer ändå, men man inspekteras av skolinspektionen och ser till att alla handlingar i ordning, och det är liksom allting bara rullar på, tror jag. Men ju mer som en annan sak som har kommit in nu mycket i skolans värld, tyvärr, vi har haft en hel del möten med de 15 mest utsatta kommunerna, det är ju gängkriminaliteten. Det är väl liksom avarten av demokrati som påverkar både de som är involverade och andra också, med en osäkerhet och en otrygghet i skolan. Och då står man mitt i den och tänker, hur ska jag, det blir liksom, då ska man lösa det som egentligen är en del av något mycket, mycket större som handlar om segregation. Nu låter jag som jag kan dra in allt i det här, men
det finns liksom jag tror vi måste bli bättre på att prata om demokrati, ja. Men det finns också väldigt många andra frågor som hänger ihop, och det gäller på något sätt att navigera. Och här tänker jag att det är både huvudman, rektor och lärare, liksom hela styrkedjan måste enas om vart någonstans man ska gå. Vad ska vi prioritera i vårt arbete? Mm. Ja, vi behöver dem. Ta med micken där. Nej, men det du berättar från elevhåll är ju upprörande, att det överhuvudtaget finns rektorer som stänger av föreningar. Det är ju någonting som fattas då. Jag tänker den frågan behöver vi verkligen ta med oss vidare. Väldigt intressant att höra. Vi har en frågeställare här. Ja, tack så mycket. Karin Åseby, jag kommer från föreningen Demokratibygget, som just jobbar med att försöka stärka demokratin i skolan med utgångspunkt från vad elever vill vara med och förändra i samhällsutvecklingen. Och vi jobbar ju hela tiden med de här frågorna, och jag är egentligen djupt oroad från många olika håll. Jag tycker att vi pratar väldigt ofta om att vi tycker att vi ser liksom demokratin, att den är hotad. Vi pratar om att inte det finns en tillit mellan ungdomar och vuxenvärlden, och kanske också mellan vuxna. Och jag ser att det finns en djup problematik i att vi kanske har glömt bort varför vi har demokrati. Alltså att det inte bara är ett egenvärde, utan jag tror att det är väldigt viktigt att vi förstår att demokratin är det effektivaste och bästa sättet att styra och leda ett samhälle där vi tar tillvara så många kloka människors resurser och tar människor i anspråk. Och det tror jag att vi behöver kommunicera till våra unga. För att om vi tar tillvara, precis som du säger Johnny, när vi utgår ifrån deras frågor och låter dem bli en del av att vi faktiskt nyfiket lyssnar på, vad har du att säga, hur tror du att gängkriminaliteten kan minska? Jag tycker den är absolut relevant. Ska vi över till panelen? Så min fråga är då till er, hur tror ni att vi egentligen kan öka tilliten genom att också, på vilket sätt kan vi göra egentligen demokratin mer relevant utifrån liksom den reflektionen, att egentligen inte bara ha ett egenvärde för att, utan vi måste, ja. Hur resonerar ni kring det? Jag vill börja med dig Johnny där, för det var väl det du försökte göra, eller försökte, det du gör framgångsrikt. Framgångsrikt det är, det vet jag inte, men Eskilstuna som jag kommer ifrån har ju en mängd problem, inte bara arbetslöshet utan också stort antal skjutningar. Sett till capita, eller sett till befolkningsmängd, så är Eskilstuna den kommun som det skedde flest skjutningar förra året. Var tionde skjutning skedde i Eskilstuna, och det är en konsekvens av de sociala problem som vi ser i vårt samhälle. Intressant exempel. Jag vet inte om jag svarar på din fråga, men här är ju ett exempel på en sån fråga som kan engagera eleverna. Vad händer utanför våran skola? Jo, vi ser att vi har gängrelaterade skjutningar, och det finns stora problem med detta. Ja, men då är det ju det vi ska beröra i undervisningen. Och en grundläggande pedagogisk idé som jag har, det är att man lyfter in de som kan någonting om detta i klassrummet. Att vi inte bara liksom sitter och rent helt teoretiskt liksom försöker sätta oss in i den här frågan, utan vi måste ju få tillförsel av kunskap. Och den kunskapen sitter kanske polisen på, för detta kriminella. Alltså, när eleverna, vi har ett sånt här moment. Och när eleverna får höra en för detta kriminell som berättar om hur han själv hittade sin pappa död i en överdos i badkaret, ja, men då kan man liksom fatta kanske att människor hamnar snett. Så att servera den typen av berättelser, den typen av perspektiv, ta in aktörer utifrån, in i klassrummet, det tror jag skapar engagemang. Man vet inte på förhand vad som engagerar en, utan det hjälper jag till med som lärare, tänker jag. Så. Mm.
Bra. Det var säkert inte svar på frågan. Ja, det tyckte jag tyckte det var jättebra. Maja, vad tänker du om den frågeställningen? Ja, alltså, jag håller helt med dig i vanlig ordning om att demokratin måste också liksom bli relevant. Och jag tror det där är ett jättebra sätt om vi ska koppla det till undervisningen. Någonting jag tänker på jättemycket är just hur vi som organisation skapar en demokratiskola. Alltså när vi är ute och träffar våra medlemmar, vad gör vi då? Jo, men vi skapar verkligen en demokratiskola. Och vad gör jag i min styrelse? Jo, jag skapar en demokratiskola. Jag är med mig Cecilia då, som är ny ledamot i vår styrelse. Och jag tänkte på det jättemycket nu under helgen när vi hade vårt första styrelsemöte. Just att så här, det vi gör här är ju faktiskt att praktisera hur man kan formalisera den här demokratin i till exempel en styrelse. Och så där. Och det kanske inte är allas hjärtfråga med skolfrågor, men min förhoppning är i sådana fall att när man lämnar vår styrelse så kanske man söker sig till ett annat sammanhang. Och jag tror att någonting, om vi ska bara inte titta bara på undervisningen, utan titta på hela utbildningen, skolan som liksom organ, vad är det viktigaste för att just göra demokratin relevant? Jo, man måste ju känna sig som en del av det själv. Alltså det är så vi skapar relevans. Och då är det ju som Erik precis sa, alltså det är jätteproblematiskt. Det vi möter när rektorer faktiskt stänger ner elevråd, begränsar dem, säger att man inte får möten på skoltid, vilket man får enligt skollagen och allt vad det är. Men absolut mest problematiskt är ju när vi begränsar det är liksom det individuella. Alltså vi har just nu en utredning som ligger på ett bord om att ta bort elevinflytandet. Jag frågar mig varför det här inte står på första sidan i DN varje dag. Alltså så här, vi vill alltså att skolan ska vara en demokratisk plattform. Vi vill skapa en demokrati i det här landet. Men vi vill ta bort deras rätt till att tycka till om sitt eget liv. Alltså, för mig blir det helt jättevrickat. Att så här, okej, ja, men vi tar bort er rätt till att rösta. Alltså så här, det är lite samma grej. Att vi röstar för vi vill påverka samhället. Okej, men elever tycker ju till om saker, får möjlighet till inflytande, får en plattform till inflytande, får möjlighet att engagera sig i sitt elevråd eller sin elevkår. Liksom, det är ju grundläggande. Vi får inte rösta. Det här är vårt sätt att faktiskt påverka vår vardag och vår miljö. Och nu så ligger det är inte bara en enskild lärare eller ett undantagsfall att man som lärare säger att nej, jag vill inte höra vad ni tycker. Utan det är regeringen som faktiskt vill ta bort rätten till elevinflytande i skollagen. Bryta mot barnkonventionen som är en ny lag i Sverige. Vi ska lyssna på både Hugo och Erik, men först Linda, vad tänker du? Är du en del av liksom, i din roll, demokratibygget? Ja, verkligen. Starten på bygget. Jag tänker ju att vi har ju inte, alltså det finns ju frågor som engagerar våra barn, absolut. Det finns hållbarhetsfrågor som verkligen engagerar. Det finns såna, alltså det är nära frågor som engagerar de här småbarnen. Vi har ju till exempel nedskräpning, en väldigt sån stor fråga. Såna delar. Det finns, men jag tänker att det handlar om det här att få vara del av hur vi gör demokrati med de små barnen. Att jag får uttrycka mig, att jag får prova mina tankar, att jag får möjligheter varje dag att bygga nya kunskaper tillsammans med mina kamrater, att möta pedagoger som vill höra vad jag har att säga, aktivt lyssnar på mig. Jag försöker förstå hur ska vi möjliggöra det här. Det är liksom att jag har det med mig, att min åsikt är viktig och värd att lyssna på och jag kan agera utifrån den. Sen så tänker jag att sen kommer de, och jag hoppas att de hamnar som elever hos Johnny, att det liksom, det här engagerar oss så mycket så vi vill liksom ut i världen och berätta om det här. Eller som Maja, jättehärligt Maja att höra ditt engagemang. Så ja, jag underbart. Tänker att vi börjar där. Hugo, när vi förpratar lite så pratar de om att en hel del kring värdegrundsarbete i skolan, det är inte riktigt kanske liksom träffat helt rätt. Det har varit lite kanske inte riktigt möjligt att omsätta. Nej, men att skapa mera konkretion. Jag tänker Karins demokratibyggets fråga och ditt svar här med liksom, vi på Skolverket så styr vi och försöker bidra till utveckling i svensk skola utifrån de bestämmelser som ligger. Och då finns det ju liksom krav i skollagen väldigt tydligt utifrån inflytande och delaktighet. Utifrån ålder och mognad. Vi har barnkonventionen som är svensk lag nu. Och det är ju de bestämmelser som vi styr skolan utifrån.
och också viktigt när det gäller delaktighet och inflytande, en vetenskaplig grund. Och jag tänker som med min lärarbakgrund och liksom alla som jobbar i skolan här, så vet vi det, att skapa relevans i det som är föremål liksom för lärandet. Vi hör från dig, Linda, här med Reggio Emilia, att börja med det som intresserar barnen, vad de ställer för frågor. Det följer ju med hela vägen upp också i hur demokratibygget arbetar för att stärka. Och också ha så tydligt vetenskapligt stöd, att det är då som man skapar bästa förutsättningar för lärande. Och det gäller ju också de här frågorna. Så tänker jag i de här frågorna. Jag tycker det fanns en röd tråd emellan här. Ja. Och det är bara avslutningsvis, utifrån det var det jag ville säga innan vi klev av förra gången, att när det gäller, vi har hört att du är arg och med rätta, och du företräder organisation som ska vara arga när det sker såna här saker utifrån de bestämmelser som ligger. Men det är också så att vi ser inte den motsättning som ibland målas upp i liksom den pedagogiska debatten, om att liksom man ställer elevinflytande och delaktighet mot att liksom lärare backar i att leda i klassrummet, eller att det blir stökigt i klassrummet. Det ser vi inte. Vi ser inte något forskningsstöd för det heller. Och det finns inte någon elevorganisation som jag har jobbat med genom åren som har sett att elevinflytande och delaktighet handlar om att man ska gå in och ta över lärarnas mandat att organisera och genomföra undervisning. Så det måste vi som jobbar med skola på olika sätt också hålla i det, för det finns en sån tydligt stöd. Dels utifrån ett rättighetsperspektiv att de här bestämmelserna ligger, men också utifrån vetenskaplig grund i att det här främjar lärande och utveckling. Bra. Erik, vad tänker du om den här frågeställningen som kom upp här? Jag tänker två saker. Ja. Det ena är, på tal om vetenskaplig grund och relevans, är att göra ett litet stycke lektion eller två där man tar 10 länder i världen som har olika grad av demokrati eller inte demokrati, och sen jämför man dem längs en rad frågor, samhällsproblem som man måste lösa i de länderna. Jämlikhet, jämställdhet, folkhälsa, tillit och så. Och sen så ser man då hur väl har de löst det här? Vad är folkhälsan? Vad är värdena på de andra viktiga axlarna då? Och så får man vid slutet av den övningen klart för sig att demokratin är det bästa. Demokratierna löser samhällsproblemen mest framgångsrikt, och de gör det dessutom fredligt. Det är en evidens som är bedövande. Dessutom kan man då lägga till som en avskedshälsning att demokratier går inte i krig med varandra. Då har man ändå motiverat demokratin på ett sätt. Men sen tycker jag att man till alla politiska partier, till alla civilsamhällsorganisationer måste rikta en kraftig appell att vårda demokratin, att utbilda, att försvara den och rekrytera kandidater som går in i de här förtroendesystemen som vi har och som nu kämpar väldigt hårt. Det är snart för få partimedlemmar för att täcka förtroendeposterna. Jag hörde någon uppgift om att Jägarförbundet är snart i kapp när det gäller totalen för alla partiernas medlemmar. Det är inget ont om Jägarförbundet, men det säger mer om de politiska partierna. Ja, och det bygger på en representativ demokrati att man faktiskt visar det genom att aktivera sig politiskt. Johan och Thomas, välkomna upp. Ni hade höga förväntningar här initialt. Absolut. Ja. Hur har vi lyckats motsvara det? Eller vad? Ni behöver inte recensera utan mer kanske kommentera. Nej, men jag tycker att det har varit en otroligt givande kväll. Och jag vill säga, och jag känner också att det är vi huvudmän, och det är nämligen flera huvudmän här idag. Jag tycker vi har ett ansvar här. Och vi kan göra saker. Så att vill någon göra med mig och att växa skolstiftelsen och ta en ny seminarieserie kring ämnet, så är vi redo.
Jag kan också tipsa om saker man kan göra. Johnny har inte sagt det, men vi är den första organisationen i Sverige som har utsett, vi har tillsatt förstelärare inom samhällsengagemang och demokrati. Johnny är en sån förstelärare. Så vi huvudmän kan göra saker. Men, fantastiskt mycket lärdomar, tänker jag, för egen del som jag har plockat upp från dels frågorna från publiken men också från er i panelen. Många så här verkliga tankeväckare kring kanske nya seminarier, vi får se. Men lite som det var Erik du var inne på i början. Vad är det gemensamma bättre som vi kan samlas kring? Vi behöver ju värna kring det här vi har byggt upp, och vi kanske inte värdesätter demokratin så mycket som vi borde göra. Det är lätt att ta saker och ting för givet, men vad är det gemensamma bästa som vi kan enas kring? En viktig grej. Sen det här med återigen som man får höra att tjejen alltid är bättre, vilket är superrelevant. Du var inne på liksom det här holistiska, socialistiska tänkandet som tjejer i, jag tror du sa högstadiet, är bättre sammansatta att hantera än killar. Hur kan man ett ta vara på den kompetensen och två höja killarnas kompetens i det? Måste ju också vara en del i liksom det gemensamma fortsatta arbetet. Så väldigt mycket insikter. Och sen slutkläm, bara det som jag tror det var du som sa det, Marie. Glöm inte förskolan. Så viktigt. Det är där någonstans det börjar. Respekten för individen, integriteten för att uttrycka sig. Alla är värda lika mycket. Det är där vi måste sätta spelreglerna på något sätt redan i förskolan när vi är ett år gamla eller lite äldre kanske. Det var mina... Ja, då tänkte jag att ni skulle tacka panelen här med någonting. Det var bara en idé från min sida. Ja, det var så här. Tack. Stockholms Stadsmission. Och sen tänker jag att vi delar ut det. Och sen en rungande gemensam applåd. Tack.